Olga stod bakom den blå gardinen och stirrade ut genom det lilla hålet i sammetsgardinen. Skräcken hade fångat henne. Den hade bitit sig tag i henne. Hon försökte tänka på annat än det hon fäste blicken på. Ja, det är början på den blå gardinen. Skriven av dig, Stina Nilsson Basell. Till att börja med, hur känns det att den är här? Fantastiskt, underbart, skräckfyllt. Det är liksom blandade känslor, för nu är den här. Det man håller på med och skrivit i ett års tid. Så jag hoppas i mitt hjärta att det ska tilltala läsarna. Så. Det är nästan lite som en födsel. Ja, ja. Det är det. Bebisen är här. Men det är ju många födslar på väg också. Innan man kommer fram till den här färdiga. Den är ju inte en baby, den här är ju ganska vuxen skulle jag vilja säga. Ja, det är vuxet innehåll i alla fall. Precis. Det här är ju din femte roman. Mm. Hoppas jag inte räknat fel. Och din 12:e utgivna bok, ja. Sammanlagt. Ja. Vad skiljer den här då? Den blå gardinen mot dina tidigare, om vi nu koncentrerar oss på romanerna. Mm. Det är väl att i den här i tiden 1860 och 64-65 så pendlar det mellan spänning och vardag. Medan det i andra har, ja, det har pendlat mellan spänning och vardag också, men också genom århundraden. Mm. Så att det är som lite skillnad. Och det är mycket sånt, mycket växlingar i tiden 64, 65, 60, 1860. Mellan då det här vardag och spänning. Och sen är det ju mycket research, vilket det har varit i förra också. Men det här är ännu mer, för jag ville försöka få fram en stadsbild. Mm. Och den, jag hoppas jag lyckades lite i alla fall få fram stadsbilden genom att göra research med gatorna och Himmelstallunds herrgård är med och ja. Och sen så blev ju alltså i början var det ju så ursäkta, i början var det ju med 2 år av att jag inte kunde skriva så långa grejer, så hade då Boktugg en novelltävling som jag kände, wow, en liten kort novell ska jag klara. Jag bara sulta efter det här med att skriva lite längre. Och då skulle man ta en äldre roman och göra om, stuva om, vända upp och ner eller bak och fram eller vad man ville med den här romanen. Och jag tänkte ju genast på Jane Austens Stolthet och fördom, som är en av mina favoriter. Och de äldre syskonen där. Mm. Tänkte, de ville ha, eller jag vill ha något sånt. Så jag tog 2 unga kvinnor, men förlade dem på ett fattighus. För jag vill inte vara liksom i överklass stället liksom. De kommer ju in lite ändå i överklassen. De kommer ju in från början. Så jag la det i Linköpings fattighus som jag hittade efter lite sökande. Vad finns det för något i Östergötland? Ja, ett fattighus som det stod lite om.
och sen la jag till mer. Och sen tänkte jag, hur ska de komma därifrån? De ska komma till en herrgård vill jag, för jag ville att de här två fattigorna skulle få sina drömmar uppfyllda. Mm. Drömmar som de inte visste att de hade ens en gång. För jag tror inte man kan unna sig och ha så mycket drömmar om man är ett fattigon. I en väldigt tuff verklighet. Nej, du, jag det tänkte... tror jag inte. Men jag vill bara säga att då hittar jag då, vad finns det för herrgård här i länet? Ja, Himmelstalunds herrgård. Himmelstalund med det. Himmelstad Lund. Så stavades det då. Mm, mm. Inte nu. Och det tar vi. Och den här tiden tänkte jag måste ha ett härskap. Och då hade jag sån tur att det fanns ett härskap. Herr och fru Alrik som bodde där och ägde herrgården. Och så hade jag tur igen, för jag ville göra honom då mitt sätt. En humanist och en välgörare. Men det var han. Han var det. Du behövde inte uppfinna honom. Han testamenterade till Gustavianska barnhemmet här i Norrköping. Och han testamenterade till Uppsala universitet så folk skulle få kunskap. Alltså han var här som jag vill ha. Så jag hade bara, jaha, då tar vi det, då tar vi det. Men du, hur kommer det sig att du överhuvudtaget, hur kommer det sig att du överhuvudtaget ville förlägga handlingen till mitten av 1800-talet? 1860-talet. Hur kom den idén? Ja, men tilltalar mig. 1860-någonting tänkte jag. I början så vart det 1860 och 64 och 65. Och sen så märkte jag hur pass det passa in med andra saker som jag researchade om. Mm. Ja men oj då, och han kom in ett mord och lite andra små otrevligheter i boken. Och då så, nej men oj, det fanns en kommissarie som hade löst det stora bankrånet 1857. Vilken tur, han kallas för Östergötlands Sherlock Holmes senare. Förstås. Då, senare. Ja, i efterhand, ja. Men alltså, där hade han, men jag ville inte att det var han som skulle lösa det här, de här brotten. Jag ville att de unga fruntimrarna och vi tar en assistent till honom, en som är i samma ålder, va? Jag ville att unga människor skulle lösa det här och människor som hade varit på absolut fattigaste av de fattiga där på fattighuset, så ville jag att de skulle blomma upp och ta tag i saker, tankar som de tyckte och ville. Och det är, de startar en kvinnogrupp och lite så. Så det kommer in saker som man själv skulle vilja nu är det fiktivt, så att, men man önskar att det alltid hade varit så, men det var ju inte. Mm, jag förstår. Ja. Jag har ju fått förmånen att läsa den, om än i lösbladsform, innan den blev tryckt. Och om jag skulle våga mig på en beskrivning, håll i dig nu så får vi se här. Om du slår mig eller håller med mig. Jag skulle säga att Den blå gardinen är något i stil med en tidsbild från 1800-talets östgötska verklighet, sedd genom två unga kvinnors ögon, samtidigt som det faktiskt är en spännande deckare och en skildring av kvinnans villkor. Tycker det är utmärkt. Jag fick godkänt på det. Fantastiskt. Ja, du fick klart godkänt. Det var jättefint. För det här med rättvisa och kvinnans villkor, det har ju lite genomsyrat dina böcker. Mm. Ja. Varför är det så viktigt? Bara för att det är viktigt.
Det har varit och är viktigt. Det har sett ut som det har gjort genom tiderna. Därför är det viktigt att lyfta fram. Och det ser ut så lite grann även idag. Så man måste ju fortsätta och lyfta fram kvinnan. Nej, det berör mig jättemycket. Ja, men det känns. Som det har varit, ja. Det når ut även till mig som läsare. Det tycker jag verkligen. Om du skulle få välja vilka som ska läsa Den blå gardinen. Har du liksom någon tänkt läsare framför dig? Allt mellan 18 och 100 år. Och 109 från Dagny Karlsson, bloggaren, kanske vill jag. Nej, det är inte. Och man som kvinna, jag tror att det lika där hoppas jag att det kan, för det även liksom sedd en mans ögon ibland, men det är mycket mer sedd kvinnans ögon och så. Mm. Men jag hoppas det kan tilltala många, men det vet man inte än. Nej, det vet man inte än. Utan då är ju liksom bara det som liksom får avsluta det här samtalet, att vi rekommenderar alla att läsa den helt enkelt. Tack så mycket för det.